hålla höger, eller? Ja. Kör samma som förra gången. Det gick bra. Oj. Oj. Då vet vi att det är entrén. Där var den. Snyggt. Frågan om det var en till, alltså. Bakom oss. Fuck, jag är död. Varför, när vi hörde att det var en precis där, wedgade vi inte dörren? Jag vet inte. Vad är vi för space scientist? Vi borde ju bara clearat det rummet, alltså. Vi borde ju gått in direkt. För det är två dörrar, så vi vill inte ha två wedges, tänker jag. Nej. Men vi borde ju bara clearat det rummet. Retards. Ja. Det är tur att det är ett spel, alltså. Ja, annars hade vi haft lite mer training, kanske. Ja. Och potentiellt några fler kollegor. Ja. Fram. T. T, tack. Det här ser faktiskt ganska clear ut. Ja. Famous last words, kanske. Men... Det är ändå gött att liksom deras span och sånt och beteende är lite RNG. Ja. Liksom typ så här inte står på samma ställe eller något sånt. Då är det ju fan sugigt. Ja, för då hade det bara blivit att man memoriserar vart de var och sprang igenom. Exakt, det blir en speedrun istället. Vi kör... Ska vi köra lilla dörren här? Ja, men det var rätt nice. Ja. Ska vi sparka upp den eller kollar du? Jag sparkar och sen backar jag. Jag har rakt fram. Dörren rakt fram är öppen, tänk på det. Yes. Ser klart ut här till vänster. Jag stänger. Ska vi kolla badrummen igen? Eller känner vi att det är lugnt? Vi behöver inte kolla det, alltså. Jag går och wedgar. Ja. Jag fortsätter hålla korridoren. Jävlar. Sorry. Jag har rakt fram fortfarande. Yes. Jag kollar vänster. Ja. Ser klart ut. Dörren till vänster här är öppen. Ja. Jag går fram och stänger den här dörren, tror jag. Yes. Det är någon i rummet där sen. Yes. Jag stänger dörren. Yes. Den var öppen, va? Ja. Ja. Tänk på att det var en civil förmodligen. Jag har din vänster. Du kan gå rakt fram. Vad fan? Va? Ditt skrik nu när du bytte karaktär vart fett wack. Ja. Hörde du det också? Jag höll på att rucka mig igenom. Jag vill slå dem. Jag får se på tillbaka. Hörde du också att det lät konstigt? Jag tror det. Ja, civil. Just det. Detainar du honom så håller jag här. Ja. Yeah. You need to relax. Oj, jävlar vilken röst du hade. Jajamän. Smoky. You need to relax. You relax. Det är ja. Den som rökt några paket om dagen. Den här är clear, men jag öppnar för att få vision på andra stället. Yes. Smart. Tror man hör att vi är på väg, eller? Nej. Kan vara vad som helst. Det är folk till höger om mig, så den där jobbiga dörren. Alltså, bortom. Hallen är clear och dörrarna är stängda. Men jag hörde steg till höger om mig. Ah, okej.
Vill du kolla då admin room här? Ja. Visst, det här med att jag kommer förbi dig. Det här är clear, vi behöver inte ens öppna. Yes, jag går och wedgar den här. Åh, oh, det är folk som är precis utanför. Jag wedgar. Ja. Ska vi spraya lite kanske? Jag kollar. Jag kollar. Vi har ingen vision på dem. Okej. De är runt hörnet förmodligen. Det är inte jag som trippar, du hör också att det är folk som går där. Jag hör också. Okej, jag kollar. De kan ju faktiskt komma bakom oss, men det kanske är lugnt. Det vore gött att spara en wedge. Åh, det är okej. Jag slår upp trappan. Är du yes. Det är en på trappan. Han är taggad, men inte död. Gick han tillbaka? Yes. Och det är folk som går här alltså. Jag tror att dörren är till höger öppen också. Okej, wedgea den här dörren vi kom ifrån så har jag din rygg. Yes. Snyggt. Okej, okay, det är mer folk till höger. Jag håller trappan, jag går inte in där. Yes, jag försöker stänga den dörren. Gå fan inte. Det är folk precis där jag kollar nu. Jag undrar om de kommer igenom våra wedgade dörrar. Jag vet inte. Inte helt orimligt ändå alltså. Jag designar det här så länge. Yes. Så trappen är fortfarande free. Ska vi typ gå upp för trappan? Vi kan inte stänga den här dörren. Hey, kan du hålla min rygg då när jag går förbi? Yes. Ja. Okej. Okay. Misscake. Den här dörren som vi går igenom nu behöver vi witcha. Ja. Död. Nice. Witcha du sa jag det här då? Jag är säker på fler. Yes. Oh, good call. Det här är en bra witch. Fuck, han stod ju precis här. Nej, var han bakom? Ja. Fucking Christ. Den är wedgead, men jag har slut på wedges nu. Ja. Kollar det här rummet, va? Jag har inte kollat. Okej, det leder ut. Okej, stäng dörren, tack. Ja, din voice line är fack. Men jag tror det är för att jag har något konstigt mod installerat. Ja, okej. Du typ spyr på dina röst nästan. Nice. Jag snälla på stänga dörren. Det är folk till höger om oss. Där nere. Det är en här. Fan, jag ser ingen för den blinkar med sjunde jävel. Där då. Jag vet inte hur jag dog. Jag tror att de sköt mig nerifrån. Nej, jag tror att jag klipper dig. Nice. Men de sköt ifrån höger också, så jag tror det kan vara det. Mm. Det kom precis en gubbe runt öre, skulle jag skjuta. Och då när du så här gick fram, då ställde sig din gubbe lite. Nej. Jag tror jag träffade dig precis i huvudet då. Ja, det kan vara my bad också. Ja, det är my bad, men jag tänkte inte på att han ställer sig upp. Ja, men för att jag duttar runt. Jag fick så här en millimeter av ditt huvud i mitt sikte och sen bara föll ner, så jag tror det var det jag träffade. Okay. Ja, för det var ett headshot, för jag var helt plötsligt bara... Alltså, vi kan gå runt och gå in där, tror jag. Ja, på utsidan tänker du. Ja. Ja, ska vi testa det? Ska du kunna göra? Mm. Fan om det är bra, men... Nu när vi har en okej plan, då skiter vi det helt och hållet. Ja. Och så får vi en liten bild av hur det ser ut där borta också. Mm. Så kan vi
För då går vi in där och så wedgar vi direkt dörren till höger då. Ja, smart. Kommer 100% bli skjutna här någonstans. Ja. När man talar om kolla. Ja. Fan, var han? Jag tror jag har koll på vart han är. Träffar han upp alltså. Oj. Okej. Okay. Var fan är han? Jag var ganska säker på att han stod där jag står nu. Jag med. Vänta, undrar om de kan skjuta ovan, alltså från taket? Kanske. Det är en trappa upp där. Men du, blev du träffad när jag sköt dig? Ja, men jag är uppe på taket. Ja. Nej. Död, har du? Finns ett tak? T? Jag kommer bakom. Har du tryckt på T? Ja. Nice. Suspect is down but breathing. Men det är såhär, min T på dig är ju liksom såhär, det står typ såhär deadshot eller något på Riot-sidan, det är allt jag ser. Ja, ah, nice. Ja, det är allt jag ser också. Helt ärligt, man ser inte dunder mycket i den här. Det är folk till vänster. Jag vill kolla på taket. Ja. Han är antingen på taket eller i rummet här. Taket verkar clear. Jag kommer här. Yes. Alltså om det är några på courtyard så borde vi ha en ganska good shot på dem härifrån. Ja, men jag vet inte för vi kommer förbi. Nej, jag vet inte. Det är ett rör tyvärr. Ja, vi kan ju, det går ju inte att lyfta på fötterna. Nej. What the hell? Ja, det är här, någon... här kan vi gå in. Jag tror det är någon till vänster här inne. Nej, under oss. Ja. Oh. Snyggt. Han öppnade dörren själv. Jag stänger här så länge. Yes. Tänkte om man vill bara kolla ut på... Absolut. På yarden. Men här... Ja, exakt. Här är vi ju där, ja. Just det. Tror det är clear. Ja. Jag ska kolla emot. Det är fine. Jag öppnar. Yes. Sköld redo. Yes, good. Sköld redo. Flashlight på. Här är vi väldigt exposed. Extremt. Ska vi bara försöka ta oss in dit eller? Ja. Jävlar vad du blir liddad. Nothing. En till där bak alltså. Jag tog han. Du menar bakom kartongen eller hur? Yes. Han är död. Jag behöver ladda. Jag stänger okay. I dig. Nu är vi här. Nu är vi här ja. Nice. Då tar vi wedge den här rakt fram och sen går vi bakåt. Yes. Jag har din rygg. Vänta, är det ett rum här? Ja. Jag tror det. Jag har din rygg. Fokusera bara på att wedgea dörren. Jag tror dörren till höger om dig är en dörr ut, eller hur? Ja, men det är det. Ja. I'm pretty sure. Yes, det är det. Nice. Är den wedgead? Yes. Nice. Vi kollar rummet till vänster, för jag har för mig som du sa att det är ett riktigt rum. Jag tror det. Ja, där är det. Just det, här vi brukar vilja gå. Det är ett sketchrum också. Vänster är clear. Jag stänger den här dörren. Den låter mig. Så. Vill jag ta kamera? Ja, gärna. Jag håller bakom. Det är här vi ser så jävla dåligt, men ingen booby trap, ingen civil. Clear av vänster så clearar jag höger. Yes. En down. Snyggt. Clear. Ja.
Jag stänger dörren efter oss bara. Låter som att den är van. Ja, de är här ute. Skjuter hela väggen. Ska jag spränga upp den eller? Kanske alltså. Så slipper vi vara så nära. Yes. Är du safe? Jag är safe. 3, 2, 1. De kan typ skjuta det nerifrån och sånt där. Ja. Jag kollar trappan här. Det var där vi kom ifrån va? Nej. Jag wedgear den här. Ja. Dörren här är stängd. Är du inte så skönt va? Jag har inte skjutit. Så där då? Ja. Vi i samma öppning som förut. Yes. Aj, satan. Han är down, men det är inte bara han. Okej, spel, krascha inte på mig. Jag vet inte vad jag blev träffad av. Så jag... Jo, men det var han som gick fram. Ja, men jag hade sjön där framme. What the fuck? Okej. Jag har... Ja, vänster, ish, om du öppnar. Yes, och det är... Sparka upp den. Jag röster på höger. Jag måste ta blidingen. Yes. Dog han? Yes. Jag stänger dörren bakom oss. Suspect is down but breathing. He's stable and he's ready for evac. Talk to high ground. Roger that. Medical assistance is standing by. Secure. Vi kan behöva sparka den här också. Ska jag ta kamera? Ja, men kan du göra. Ska jag wedgea bakom oss? Gör det. Okej, nu är vi i, nu ska vi in i helvetet. Jag ser ingen, men det är massa servrar här. Ja! Jag har sköld redo. Jag har flashbang redo. Yes. Kan något kick? Sparka. Ja. Nu får vi krama någon vägg så vi inte får folk i ryggen. Ja. Missklick. Jag vill stänga dörren bara. Det är en hostage här. Du tegnar honom. Ja. Done. Zipped up and ready to go. Jag kör flashlight. Okej, du går och tittar framåt så håller jag våran rygg. Yes. Hugga väggen här. Ja. Yeah. Här är han som sköt förut. Jag reporter honom. Suspect is breathing but unconscious. Talk to element. Vad gör vi där? Bort oss framåt eller? Jag ska bara ta vapnet. Yes. Jag skulle säga vänster här alltså. Mm. Har vi wedge? En. Vill vi använda den här dörren kanske? Kanske, det gör det. Det är folk i andra. Jag skulle vara på oss det här rummet klart. Ja, jag instämmer. Jag står kvar här vid dörren här. Yes. Var rummet klart? Ska jag kolla vad vi gör det? Ja. Jag vet inte, hade vi någonting kvar? Det är några serverhyllor här bak, alltså, men... Ja, jag tror fan det är klart. Ja, jag har öppningen. Yes, jag kommer.
Jag tror att... Vänta, hur fan är det här? Är det inte som en kvadrat runt om oss nu också? Jo. Jag vet inte fan vart. Jag är träffad, men jag vet inte vart. Det känns som att det var bakom oss. Ja, jag tror det. Är det ovanifrån kanske? Jag är död. What the fuck? Vänta, vi måste bara se vart han var. Ja, han var ovanför. Det var där uppe, va? Ja. Kör på du. Nej, för fan. Jag utan sköld i ett serverrum. Nej, tack. Ja, då ska vi följa vår brunalplan, eller? Ja. Åh, jävlar! What the fuck, Daniel? Det är en till! Det var civil, tror jag. Är det två döda? Det kanske var jag som trippade. Vad hände? Vi bara, okay. Ska vi köra den vanliga? De bara, fuck you. Det ska ni inte. Vad händer? Han är död. Det är jättemycket folk. Okej, okay, men då kör vi den här då, eller? Japp. Ja, ja. Tror du det är dörr här också? Dörren här stängdes. Den här dörren stängdes precis. Yes, jag tror det var någon här. Jag... Med här så menar du här? Det är jag som... Nej, det är jag. Det var jag som trippade. Jag wedgar här. Ja. Jag vill bomba den här dörren bara. Eller nej, fan, kolla fan den här badrummen. Jag tror att det kan vara den här alltså. Ja. Hur går det? Jag har ingen aning om det som skjuter på mig. Jag tror att de skjuter genom väggen. Badrummen är clear och dörren här är wedgad. But unconscious. This is Talk. Copy. EMTs and trailers are standing by. Jag är bakom dig, jag stänger dörren. Yes. Den där dörren där stängdes av någon. Jag wedgar den. Ja. Okej, nu återgår vi till våran route. Alltså, fan, respekt till folk som gör det här liksom first time i verkligheten, blind. Ja, det är helt sjukt. Det är fan stört. Jesus Christ. Fan, vad folk det är. Ja, verkligen. Jag har korridoren. Ja. Talk reporting. Är den öppen? Ja, den är öppen. Jag hukar. Ser tomt ut. Jag kollar höger. Har du rakt fram? Yes. Clear. Gå förbi, jag är höger. Jag stänger efter oss. Har vi varit här 7 gånger? Det har varit en gubbe här en gång. Clear. Jag går igenom och kollar. Jävligt nice att gå genom det där rummet faktiskt för att få en överblick av hur det ser ut. Ja. Båda dörrar stängda. Alla dörrar stängda. Yes. Också en gång har det varit 2 personer i admin-rummet. Ja. Jag kollar admin-rummet. Yes. Tomt. Behöver inte ens öppna det. Jag wedgar dörren här. Ja, då kollar jag dörren rakt fram först. Stängt, ser inte, stängt. Okej, okay, dörren till vänster stängd, dörren till höger ser inte. Yes. Dörren i trappan stängd. Jag ska bara kolla här ifall vi har någon. Mm. Ja, det är en gubbe här, men jag tror jag kan ta honom så här. Det är alltså att jag fick han. Jag tror du fick kolla honom. Ja, han är död. Nice, perfekt. Jag måste ladda om. Yes. Stänger dörren. Till höger. Ja. Klart. Det är en rakt fram där, ser du?
Det är en civil, va? Nej. Ser fan inte. Det ser ut som en civil. Jag stänger dörren. Okej, vi har civila i serverrummet. Det är bra att veta i alla fall. Yes. De skjuter vi. Ja, exakt. det borde vara lugnt att släppa ryggen, va? Jag tror det. Jag kollar med kameran. Yes, jag håller bakom oss. Dörren som leder ut är stängd. Jag ser ingenting på den server i vägen. Yes. Det är folk som pratar. Folk. Vill du ha en flashbang? Heal. Jag flashbangar. Aj. Yes. Jag måste heala. Du har dödat en, var en till, sa du? Yes. Det här rummet ser jobbigt, för jag ser ingenting i mig själv. För lampan? Det blänker typ, ja. Tänk på att längst till höger, det kommer en. Längst till höger så finns det en dörr också. Yes. Där, öppna. Snyggt. Nice, folk till höger pratar om oss. Yes, jag måste ladda. Ja. Ska vi passa på att cleara här till höger? Till vänster menar jag. Ja. Vi detaljnarmar när vi har clearat hela utsvängen. Yes. Så vi inte får någon jävlig ryggen. Här är det folk. Det är en civil, låter det som. Han har inga vapen. Han är direkt till vänster. Yes. Det är klart ut, va? Jag har gått hela varvet. Men låt mig. Din jävla röst, alltså. Jag måste radera det här paketet sen. Report. Vi kan inte spränga den här dörren, du. Jo, jag flyttar på den. Oh. Där sätter jag honom. Är du redo? Yes. 3, 2, 1. Jag går vänster. Jag går höger. Vänster klart. Höger klart. Jag detainar dem här. Höger inte klart, jag är död. Det kom en från rummet vi var i. Nej. Kom han härifrån, eller? Nej, han kom från... Vad fan blir det? Han var ju där du står. Ja. Han måste ju ha gått där, liksom. Ja. Det är dumt av mig. Okej, jag ska bara kolla hur det ser ut här. Ja, kör. Här har vi inte varit. Det var ju där han var som sköt dig, typ. Ja. Och här är taket, just det. Ja, det var här vi kom en gång. Exakt. Han sköt du. Det är coolt att det är så himla mycket. Jag undrar hur mycket som är scriptat och hur mycket som bara är, alltså, genereras typ. Jag menar att... Jag tror det är mycket liksom RNG som kör the heavy toll på ramen och där också. Ja. Jag kör kamera. Det är en, två. Jag har sett två stycken. En rakt fram och en till höger. Fiender. Jag tror vi spränger den här. Yes. Redo? Jajamän. 3, 1, 2... Jag tror att du har ett friksikte på dem och du siktar rakt nu, typ. Om du står. 1, 2, 3. En död. Nice. Jag tror det är en till höger också. Tror jag. Ja. Jag har din höger. Du tar fram skölden. Oh, rakt fram.
Smith. Där. Åh jävlar, hela mitt ben är rött. Alltså det där är borta för mig. Jag kan inte se sånt längre. Det är F3. Tack. Försöker stänga den nu. Vad fuck är det som händer? Det var lite kladdigt av mig. Jag ville bara kolla det höger, kolla det vänster. Skulle stänga dörren. Någon kom från höger. Är han död? Nej. Han gick ut. Jag stänger dörren och svänger. Nu är han så jävla död. Nice. Det ser så jävla mörkt ut också från min själv. Det är så här, hela din sköld lyser gult liksom och du bara står med från en handpistol. Fan. Okej, den där behöver vi... Det är så jävla... Jag håller på och blöder ut. Vet du, ska vi bara YOLO-a in i serverrummet? Vi kör. Det känns som att vi båda är så jävla skadade. Hela min vänstra sida existerar inte. Jag tror att det är så här svårt som jag gör också. Ja. Springer rakt in. Jävla sketch. Det går ju. Kolla, det går jättebra. Fucking YOLO. Här är det alltid folk. Ja. Men inte den här gången. Nej, bara för att vi skiter dit. Här kommer det vara någon. Ja, okej. Okay. What the fuck är det som händer? Alla... Alla är fucking i början, eller? Vad ironiskt om vi sitter och throwar den här rundan som vi faktiskt hade vunnit, liksom. Ja. Ska jag sparka upp den här, eller? Kör. Vi börjar try hard nu. Värsta är, vi har ju lämnat halva banan bakom oss. Ja, jag har broken legs. Nice! Jag tar över. Orkar inte. Kan du gå eller? Ja då. Okay. Det är svin där nere. Han hörde mig. Det där var en civil. Ja. Execute. Men så. Oh, okej, är det. Okej, nu jävlar. Han dök upp på det jävla. Rambo. Han var död i alltså... Han var död igen. Jag blir så beskjuten, jag vet inte vart det var. Han dödade mig. Svinbra. Du ser, du vinner. Ursäkta, vad fan är det här för rum? Jag har aldrig sett det här förut. Nej. Jag har ett halvt mag kvar. Det här kommer inte gå bra. Vänta, det här är starten. Ja. Jag har helt kollat rummet bakom där. Jag tror inte det. Oh my god. Har du ingen skott kvar? Mycket skott var jag kvar. En fjärdedels mag. Varför kan man inte ta upp det? Hur känns det? Nu har vi någon som kommer döda mig här. Nu har vi
slut på ammo. Easy. Kommer ju finna. Nej. Easy game. Vart ska jag, Daniel? Jag vet inte. Civilian is DOA. Talk to entry team. Exercise some restraint. Bring order to chaos in progress. Där är jag. Ja, hej. Hopp. Ja, vi vann. Wait up. Eller ja, vi räddade inte alla civila, alltså, men... Vet du vad? Jag tar det. Ska vi prova en annan bana? Ja.